Eller? Tjena, Harry. Tjena. Vad fan har du gjort med bilen? Ja, vad fan har jag gjort dess? Ja, jag vet. Jag flög här. Fan, vad bra. Visst. Men du glömde ju hashtaggen ju. Vilken hashtag? Ja. OnlyFans. Man måste lägga till en hashtag. Ja, men det här är ju bara för att pusha dig till att skapa en OnlyFans. Och sådär då, damer och herrar. Fan, välkomna till ny video. Fan, jag fick en jävla chock i morse. Min bil är stripad med OnlyFans, vilket är jävligt nice. Länk i beskrivningen. Idag är det Bimmers of Sweden. Och vi är ett gäng som ska dra ner. Och vi ska helt enkelt dra till Bimmers, köra lite bana, ha kul. Karavaner. Så här har vi ett gäng bilar som ska... Holy shit. Hello guys. Alla bara garvar, OnlyFans, fan vad de garvar. Då var vi framme vid Bimmers här då. Bilpasset är med. Det här ska bli kul. Jag ska köra bana första gången också med M5 eventuellt. Vi får se, men... jävligt nice. Nu är enkelt här, checkat in och grejer. Så att nu ska vi kolla in lite feta BMWs. Och ja, bara kolla runt och checka läget, vet du. Ja, håll in den i där, ja. Bara håll in den och sen trycker du på... Där kan du så här. Och sen nu bara tryck på start. Ja. Vart igång? Ja, vänta, bilnyckeln. Ska bara lägga den här. Så, nu. Räva lite. Ja. Om du håller in foten på den igen. Och så gasar det lite. Men han, ja. Tack. Är det godkänt? Och så där då. Dags för bana. Vinne ska köra första. Vi har nyss varit på en jävla föramöte. Det var ju som att ta om körkortet på nytt, fast för bana. Så nu ska vi ut på banan. Vincent kör första, känna lite på bilen. Vi har inte jättebra däck. De är inte nya direkt, men det ska nog gå bra. Jag känner mig trygg när Vincent kör, för han kan sin grej här, alltså. Vi får se hur det går. Nej, men det blir bra. Det blir skitbra. Kör lite. Det blir kul. Se hur M5-man är på banan. Ja, ni är tvungen att sitta liksom med heltäckande kläder liksom för brandrisk och grejer. Så det är så jävla varmt. Vi har OnlyFans-bilen nummer 1. OnlyFans-bilen nummer 2. Fullt redo. Nu är vi redo. Här blåser man om alla, vet du. Julafton.
afton. Fan Beamers, det var riktigt trevligt, riktigt trevligt. Sen var det såna bilträff efter, men det var legit 90% eparaggare där. Och det fetaste var, det var när Philip burnade sin M5. Det var liksom the shit, det var det bästa som hände. Så att vi drog hem. Men hur som haver, fan nu ska jag vidare på nya äventyr. Jag ska, ni kanske undrar varför jag sitter barnäck. Det är för att jag ska ner och
Hoppa in i poolen. Solen skiner, jag ska hoppa in i poolen. Solen den skiner, jag tror vi ska hoppa in i poolen. Ja, ah, nej men hur som haver, en femma på banan. Alltså det är en ganska tung bil, men alltså jävla, alltså fan det gick bra, jävligt bra ändå. Den går jävligt fint på banan och det var riktigt kul. Som sagt, varför jag valde att ha med, ja, det var Vincents brorsa som satt med mig när jag körde. Varför jag valde att ha med han, det var för att jag vet inte, jag har haft så jävla mycket, efter jag åkte av banorna på Jocke och Jonas race, och, eller Jockes race, så, jag vet inte, jag har så jävla mycket respekt. Eller så här, fan jag vet inte hur jag ska förklara, men det är läskigt när man väl åkt av en gång och man inte kör banor så jävla ofta. Och sen hade jag ingen aning när det väl var det där Jocke-racet. Då var jag så här, hoppa in i bilen, alla kameror rullar, bra, kör! Aldrig åkt bana förut. Fan jag vet inte om man tar en kurva. Det är aldrig någon som har sagt till mig, gör så här, gå så. Så att jag har ingen koll liksom. Så det var riktigt skönt att ha med någon som verkligen kan så här, om så här skulle köra, när här skulle bromsa, så här skulle ta kurvorna. Så det är mycket att tänka på ändå liksom. Men det var skitkul. Det var skitkul. Och se hur M5 fungerar på banan. Men nu hör ni, nu ska vi vidare på nästa äventyr. Det här ska bli jävligt spännande. Så att häng på. Hej. Och äntligen fått ordning på poolen. Poolen. Det är 28 grader varmt. Så nu är det så jävla stekhet. Då vill man bara hoppa i. Men du var väl klar med det nu? Ja men jag ska gå operation pool guy 2.0. Det har jag aldrig testat innan. Men jag ska gå och tvätta lite där under. För det är lite skitigt. Tror du kommer tycka det är jobbigt? Va? Tror du kommer tycka det är lite jobbigt? Att inte kunna andas. Ja jävlar. Exakt. Lite jobbigt va? Ja, lite. jag trodde det skulle vara roligt, men det var inte så jävla kul. Nej, jag sa ju det. Nej, inte bakåt. Jag ska, snälla, jag vill inte ner med håret. Jo. Nej, jag vill inte. Ett. Nej, snälla. Två. Snälla. Han är snälla nu. David! Ja, maten är klar! Bon appétit! Tappa mitt piller! Vad är det för piller? Ja, solpiller. Ja. Alltså, det där funkar inte. Jo, det gör det. Jo, men jag har ju inte varit ute lika mycket som du. Jag jobbar ju. Fan, den här fick jag av Robban, Agneta och Peter, den ska vi lyssna på. Fick den hemskicka på posten, jävla kung. Om man stäng dörren var det så här och sen ska vi kolla här. Här har vi också en affisch. Agneta och Peter. Fan, Robban älskar Agneta och Peter, sen skickar hem en skiva. Så det ska fan lyssna på medan vi ska åka. Vad fan, vi drar väl in Robins Agneta och Peter skiva rätt in. Det är det jag gillar med BMW ändå. Gillar och gillar, men det är att man fortfarande kan lyssna på gamla skivor, vilket är väldigt coolt. Att det går att köra det ändå. Plus den här är signerad och grejer. Nu jävlar, nu kör vi Agneta och Peter. Yeah! Det är bra gung den här ju! Ja, det här är ju Viva Las Vegas vibe för fan! Viva! Piccadilly Circus. Andra gången jag tvättar bilen på 3 dagar. Det är så jävla mycket pollen och skit. Och så har jag fått värsta jävla fågelskiten på bilen. Så att, nej men så här hörni, jag ska ju köra med några av mina följare till deras bal. Och det ska bli skitkul. Vi kan snacka mer om det sen. Nu ska jag bara tvätta en snabbis. Tvätta lite vet du. Bara så att den blir lite renare. Bara en snabb tvätt. Den är redan skitren. Men det är ju det här jävla pollen. Och så har jag fått en jävla fågelskit på bilen. Så att vi drar lite en snabb tvätt helt enkelt. Så att det blir 10 av 10. Nu är det väl 8 av 10. Men vi kör. Heppeli heppeli hepp. Vänta!
borta, ny duschad och klar. Fan, det här var nog den snabbaste tvätten jag någonsin har gjort. Ni kanske diggar mina nya klistermärken på bilen, OnlyFans. Morsan trodde jag var sponsrad, alltså jag förstår ju henne. Det är inte lätt, alla vet ju liksom inte vad det är. Morsan 56, snart 60 liksom. Nu i alla fall på väg till, jag tror det var Ekerö eller Tyresö. Jag kommer inte ihåg, jag ska slå in snabbt på mapsen här. Ja, jag ska skjutsa några följare till deras bal. Det var några följare som hörde av sig till mig för typ 2 månader sedan och bara tja. Vi ska åka till bal, vi undrar om vi kan åka din M5 dit. Eller att jag kör liksom. Och jag bara, kör! De bara, vi kan givetvis ge er en betalning. Jag bara, skit den där jävla betalningen. Ni har gett mig så jävla mycket kärlek under de här åren när jag kollar på mig på YouTube. Så jag tänkte, fan, jag gör det gratis, fan. Jag ska inte behöva betala för sånt här liksom. Så jag vet inte. Så jag ska hämta dem nu. Jag har absolut inget att förvänta mig. Jag minns själv när jag gick på balen, när jag slutade nian. Det var väl ingen höjdpunkt så, men det var ju datan liksom. Det var det enda man hade i huvudet liksom. CS och datan. Jag själv hade nog uppskattat om jag gick när jag skulle ta balen att pulla upp med en fet jävla bil liksom. Så att det är det jag ska göra nu. Jag ska hämta dem. Jag tänkte filma lite. Vi får se hur mycket jag filmar, men jag ska i alla fall hämta dem och så se vart det leder lite. Sen tänkte jag att de ska få åka runt lite. Vi ska åka runt, köra lite launch control. Ja, de får känna bilen liksom. Så det kommer bli skitnice. Så det är det vi ska göra nu helt enkelt. Hämta dem från balen. Eller till balen. Fan, det är fan en bit dit. 55 minuter. Fan, shit alltså. Ja, det är bara gasa. Och så är det sån jävla trafik just nu. Fan, Stockholms trafik. Jag får DAMP. Damp. 'Cause every little thing is gonna be alright. Yeah man. Bombaklad. Rave. Jävla fit trafik. It's gonna be alright. Helvete! Fan, Ekerö, jag känner igen det här. Alltså just de här husen och själva stuken på husen. Det var ju här jag, Lulle och Polski när vi gjorde 100 000 steg. Eller försökte. Jag känner igen, det var fan, vi gick ju till Ekerö. Så det var ju lite kul. Jag undrar om jag kommer känna igen där vi gick. Men jag känner igen exakt samma hus. Jag tror vi gick här också. Ja, det var den här bron vi passerade också. Fan galet. Fan vad cool. Här är det här slottet, just det, jävlar. 100 000 steg vill jag inte göra igen, det var det värsta jag gjort. Ja. Nu är det 10 minuter bort och jag börjar bli nervös. Nej, shit alltså. Ja, nej, men det är 10 minuter kvar. Och ja, jag börjar bli lite nervös faktiskt. Men det ska nog vara bra. Det ska gå så bra, augusti. Shit, nu, det är verkligen Ekerö. Ja, alltså jag är mitt längst ut på Ekerö just nu. Jag som trodde jag bodde ute på landet, men det här var något annat alltså. Jävlar, det är första Coop eller mataffär jag sett. Nej, jag vet inte. En kvart. Där står de ju. Är det dem eller? Jävlar! Ja då. Det är fett, öppet. Tja boys. Fan vad stiliga ni är. Du också. Du då. Läget. Det är bra. Tja. Det är bara bra själv då. Tja. Tja. Fett lär. Ja, men det är bara på ingång. Ja. Bara köra. Så. Lång tid. Ja, det var fan ett tag. Det är lugnt. Fan, vilken känsla. Det är som en kung. Fyra finklädda grabbar i den här framme. Kommer bli väl. Det tror jag ändå. Så nu ska vi bjuda grabbarna på en liten launchkontroll här. Ja, nu kör vi. Jag måste också filma nu. Dock har mina bakdäck helt slut från Bimmers, men vi testar. Ja, kör vi. Vad fan? Helvete. What the fuck? Grippy. Någon som klagar på oss, någon som jobbar. Eller är det? Räkna ner. Ja. Är ni redo? Ja. Lite test.
Ja, hallå. Ja, det är bara att köra när du vill. Nästa! Jag är på, jag är på, jag är på. Kör eller? Ja, det är bara att köra. Det är min dröm. Fy vad mäktigt! Vi hörs, ha det bäst. Ingen fara. Vi hörs grabbar. Det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt. Vi hörs. Tja. Ha det jävligt bra. Och sådär hörni, vilken jävla kväll. Det var så jävla magiskt, fan vad roligt det var. Riktigt sköna grabbar också. Jag är lite nervös, eller jag är alltid nervös att träffa nya folk. Ja, för jag är lite blyg av mig om, när man väl inte känner mig, jag är ganska tillbakadragen. Men de var riktigt härliga. De hade skitkul, de visade mig runt på Tyresö. Och så vidare och så vidare, ni såg ju själva. Vi körde några launch control och sladdade lite, så det var riktigt kul. Och de fick varva bilen också. Jag vet ju själv, när jag var i den åldern, jag hade ju verkligen dött för det här liksom. Så det är kul att kunna göra någonting liksom. Och det är fan sjukt ändå att jag är 24 år gammal. Det känns fortfarande som att jag är i deras ålder liksom. Att man är 16, 17, 18. Jag är inte riktigt vuxit upp än va. Fan, det är fan annars. Nej, men det är så magiskt. Det är så jävla magiskt. Fan, det är bara att kunna göra något sånt. Nej, det gläder mig. Och fan, det är så jävla kul. Riktigt härliga grabbar alltså. Shoutout till er boys. Och ja, tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Glöm inte att prenumerera. Ge en like om ni vill. Det är inget måste, men det hade jag uppskattat 110%. Ni får det bäst. Och så hörs vi och syns i nästa video. Chili vippen. Hej hej.